Det är många som undrar vad vi egentligen håller på med. Och saken är den att det är mycket förberedelser innan allting liksom klaffar. Och om allting går bra så ser det ut som vi inte gör någonting. Då kan det faktiskt se ut så här. Ganska äta. Det är också väldigt varmt. Intressant dag. Två sjuka insläppschefer som kommer vara med och hjälpa till, men sen kommer de avvika, så det var ganska mycket nytt folk som ska fungera. Så att det är lite jobbigt när det är veteraner, men så ser det ut ibland. Det var strul i början, men nu hoppas vi är på mattan. Imorgon hoppas jag och Jonathan kan börja äta riktigt innan det sätter igång. Nu börjar 11 då. Dag två. En dag kvar. Då var sista kvällen genomförd. Jag har sagt ananas på radio. Ja, det är en frukt. Idag om många timmar så ska vi börja plocka ihop. Ja. Sen ska jag och Jonathan titta på Indiana Jones. Det ska vi. Våran belöning. Ja. Tack för år. Ska vi käka då nu? Vad som helst, jag som betalar. Tack för i år. Tack för år. Tack. Hej. Hej. Hjärtan, hjärtan, hjärtan ställer. Hjärtan, hjärtan, hjärtan ställer. Okej. Okay.